den bollen når ju fram. Och så är det returen rakt i mål. Padiba, oj vad snabbt det gick. Det är Selin som prickar stolpen. Och returen kommer ju perfekt ut för Padiba. Som enkelt kan slå in reduceringen. Och vi har 2-1 minut 40. Men det vill till som målskytt att ligga där på rätt ställe. För då kommer returerna. Jag vill påstå att det inte bara är tur liksom. Snabbt kombineras man sig fram. Avslutet är bra av Selin. Det är smart i första läget också. Det är Padiba som faktiskt låter bollen gå vidare. Han låter den gå mellan egna ben innan han tar nästa löpning så att säga.